Det är en kyrkoherde i Hedemora och han lever just nu som asylsökande i den meningen att han lever på samma bidrag som en asylsökande. 61 kronor om dagen handlar det om då. Det här började han göra i början av februari. Jag ska hålla på med det till påskafton, alltså den 26 mars. Vi säger god morgon till Pontus och ber om dina tankar kring hur det här startade. God morgon. God morgon. Jo, det startade så att vi hade en samling med konfirmander och en ung kvinna var där och berättade om asylsökandes villkor, vad de får för bidrag. Och man kan väl tala om bidragen i sig, men det som gjorde mig mest upprörd var att de har legat oförändrade sedan 1994. Och då bestämde du dig i en solidarisk handling att försöka leva på den här summan pengar per dag, eller? Ja, dels solidariskt för att känna hur det är att ha det så, men också mycket för att skapa uppmärksamhet kring det, därför att det florerar ju så mycket rykten och desinformation om hur det är att vara asylsökande. Och då tänkte jag att om jag gör någonting så att jag får uppmärksamhet så kan jag i alla fall få berätta hur bidragen ser ut. Mm. Hur är det då, Pontus, att vara asylsökande i den meningen att du lever på de här 61 kronorna? Hur går det för dig? Ja, hade jag kunnat sälja en hårlock för 300 000 så hade det gjort mitt liv bättre. Jag var och klippte mig igår och det drog ner min ekonomi igen. Så att nu, ja, idag ligger jag faktiskt på plus 79 kronor nu, för jag får in ett bidrag på 61 kronor idag. Men fattigt är det. Vi har en bild på den maten som du köper och det ser ut så här. Vad kan du berätta om den? Ja, det blir mycket grönsaker. Jag är normalt inte vegetarian, men nu har jag inte råd att äta särskilt mycket kött. Jag har kunnat köpa lite bacon som har råkat kosta 5 kronor per paket, men annars blir det sånt som är på bilden. Det är krossade tomater och linser och ärtor och billig mat. Vi skulle väldigt gärna vilja se det här i Nyhetsmorgon om en månad då, när vi kommer allt närmare påsken, för att höra dina betraktelser då. Vad säger du om en sån inbjudan? Ja, det skulle vara intressant, för att jag har en del att delge och lite tankar om det här som jag gärna skulle berätta om. Det låter jättebra. Pontus Gunnarsson, kyrkoherde i Hedemora, som alltså lever på 61 kronor om dagen. Tack snälla för att vi fick ringa och prata med dig. Tack ska ni ha.